Så i den här uppgiften så ska vi ta våra bekanta formler från Lorentz-transformationerna. Så det här var v genom c kvadrat x. Jag vill också skriva om den här som, vi jobbar med ct. Så blir det ju samma sak, blir ct minus v genom cx. Så jämför 1,18. Att det var praktiskt att jobba med v genom c är lika med tangens hyperbolicus phi. Där phi är rapiditeten, eller som Schultz kallar det, hastighetsparametern. Så om vi bara stoppar in det här, då måste vi först brottas med frågan, vad är gamma? Ja, gamma är ju 1 genom roten ur 1 minus v kvadrat genom c kvadrat. Och vi ser att det här är lika med 1 genom roten ur 1 minus tangens hyperbolicus i kvadrat phi. Så nu frågan, går det här att förenkla på något sätt? Ja, man kan slå upp identitet för det här i ett tabellverk, men det är inte så drastligt att se vad det blir. Att här kan man förlänga, eftersom det här är sinus h genom cos h i kvadrat, så ser vi att vi kan förlänga med cos h kvadrat. Och då får vi det som kallas för hyperboliska ettan. Så roa dig själv med att bevisa att det här är lika med 1. Att du tar e upphöjt till x plus e upphöjt till minus x genom 2 i kvadrat. Och så tar du det där sinus. Och då ser du ganska snabbt att den här termerna, när man kvadrerar den så kommer det ta ut att man kvadrerar den. När man kvadrerar den kommer det ta ut att kvadrera den. Och bara korstermerna blir kvar och de adderar till 1. Så det här är alltså lika med 1 genom cosinus hyperbolicus i kvadrat. Och det finns en liknande formel för tangens och cosinus. Så det här är tydligen 1 genom roten ur 1 genom cosinus hyperbolicus i kvadrat. Men så det här är alltid positivt. Så då ser vi att det här egentligen cos h sådär, och det är ju lika med då, lika med cos h phi. Så det var ju smidigt att gamma är tydligen lika med cos h phi. Så då får vi att t streck lika med cos h phi gånger t minus, men vad var det här för någonting? Om vi kör med c här. Vad var det här för någonting? Jo, det var ju det där. Så det här är tan h phi gånger x. Det här är inte med argumentet så. Och nu kan vi gånger ihop det här så vi får cos h phi gånger ct. Men vad blir cos h gånger tan h? Ja, tan h är sin h genom cos h. Så om vi gånger cos h så blir det bara kvar sin h phi. Med rotationen när vi har två axlar och så roterar vi dem med någon vinkeltäta, då får vi någon sån här typ av form. Men det här kommer att gå tillbaka till första instruktionsvideon om hur man räknar ut det här, om ni inte kommer ihåg det. Men se att det är väldigt snarlikt här att man istället för rotera, så man kan en mätning här gå överföra till en mätning här som går överföra till en mätning här, att radien här är 1, 1, 1. Tydligen så är det liknande att om man använder cosinus hyperbolicus och sinus hyperbolicus, så är det väldigt likt hur det funkar för rotationer. Så man brukar ibland säga att en boost, alltså en Lorentz-transformation med hastighet v, är lite grann en rotation i rumtiden, vilket är den här typen av transformation. Så det här är en parallell mellan tvådimensionell euklidisk geometri, alltså geometriplanet, och den här typen av geometri som var Hermann Minkowski som införde, en slags hyperbolisk geometri.